Это важно. Vad är det som har hänt? Senast jag kommer ihåg så lämnade jag Nordpolen. Att det är för någon minne att komma tillbaka nu. Det var en båt full av presenter. Så var det en storm. Och mörkt och... Just det. Pine Peak Village. Men nu kommer jag ihåg det. Tomten frågade mig om jag kunde leverera en båt full av presenter där. Stormen måste ha stört helt för mig. Vad är det för dag idag? Det måste väl vara julafton? Jag måste fortsätta mitt uppdrag. Hur kommer jag ut härifrån? Åh, stackars... Stackars ungarna som kommer missa jul. Hur får jag upp den här dörren? Just det, vänta lite. Så ja. Okej. Okay. Jag måste se om jag kan på något sätt få tag på någon från den byn. Okej, vänta. Jag måste se om jag kan få tag på... någon från Kiss from Pine. Här. Det är nog bäst att jag tar med mig alla presenter. Vi får gå dit, antar jag. Hallå? Någon här? Någon här inne? Hallå? Signalera på något sätt. Communication här. Ingen aning hur jag använder det. Det funkar. Jag pratar med. Hallå? Pine Peak Village? Hallå? Detta är södra... Detta är södra stationen. Hör ni mig? Jag kan snabbt höra dig. Kan du... Kan du mycket få... Tack och lov att jag fick ta på er. Hallå? Det är... Jag har några riktigt dåliga nyheter som jag måste berätta för er. Mitt skepp har kraschat, jag måste ta mig till er by så snabbt som möjligt. Jag kan förklara allting där sen. Ja, du kan höra dig. Gå upp till taket, det ska finnas en kikare där. Använd den och titta mot månen. Det är en stor gran, där ska du hitta vägen till Pine Peak Village. Koden till tågbanan är... Där får vi ramlar 5-6 där. Ah, här ligger en kikare. Okej, mot månen. Där.
Så där är månen. Där borta har vi någonting. Kallt här också. Sa han nu igen? Vad sa han att koden var nu igen? Okej. Ska vi se. Meridian Station. Pine Peak Village här, okej. Okay. Bron har kollapsat. Vad är det för otur jag har? Jag har inte tid med det här. Jag måste rädda julen på något sätt. Okej, se om det finns någon väg härifrån. Så vi kan på något sätt. Okej. Okej. Jag måste hitta borgmästaren och prata med honom. Ja, där är du. Det var oroligt att det hänt dig något. Jag är glad att du tog dig hit säkert. Lyssna nu, det värsta har hänt. Det är julafton imorgon och tomten har helt glömt bort oss. Jag kan inte fatta hur han gjorde det. Normalt sett brukar det finnas present i allas hus vid denna tiden. Jag vet vad du tänker, du såg presenter utanför. Men de är fejk eller utanför jo, lugn men, folket. Yeah. Det är bara tomma lådor. Jag vågar inte berätta sanningen för resten av byn. Alla kommer förvänta sig en present imorgon. De kommer bli så ledsna om de får reda på att lyssna de på tomma. Var inte oroad. Jag tror jag vet hur jag ska kunna rädda julen. Du kan inte tacka dig nog. Det finns en nyckel i mitt rum på övervåningen. Det borde funka till alla husen här i byn. Yes, absolut. Rätta gärna fram mig när du är färdig sedan. Master key. Okej. Så jag antar att jag tog med i alla fall alla skifts i alla fall. Okej, det är väl bara att sätta igång här och dela ut alla julklappar då. Sådär. Och jag vet inte hur jag ska tacka dig nu. Du har verkligen räddat julen för oss. Inga problem. Folket kommer vara så lyckliga imorgon. Och det är tack vare dig. Inga problem. Jag vet inte egentligen hur jag ska kunna tacka dig. Jag är bara glad att de får sina presenter sen. Om du vill så kan du få vila i mitt rum.
Du måste vara otroligt trött efter en sån här lång natt. Ja, jo. Jag ser verkligen fram emot att få se alla så glada ansikten imorgon. Yes. Godnatt. Ja, godnatt. Jag är helt slut. Julafton. Oh well. Jag räddade julafton. Tack så åker jag igen. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Det blev en väldigt kort och väldigt liten custom app jag körde. Men jag tänkte att hellre det än ingenting alls. Och jag vill även ha en video där jag önskar er god jul. Så jag hoppas att ni har en fantastisk jul. Och ha en trevlig kväll helt enkelt. Så hörs vi i nästa video. Hejdå.